Hej! Hanna Gramon heter jag. Jag är adjunkt och doktorand här på KTH och min forskning gäller det här. Vi behöver värderingsskiften för att få till en hållbar omställning och ett hållbart samhälle och en hållbar konsumtion. Och mer specifikt för idag så funderar vi på vad det kan ge att ha aktiva samtal om den här insikten tillsammans med personer som, likt ni själva då, arbetar med hållbar konsumtion. Och det vi har sett då är att det kan ge kraft och hopp och få komma samman och utmana saker som annars tycks tas för givna. Vi vill prata om värderingar och det hjälper oss att förstå varför vissa saker skaver när vi försöker skapa hållbar konsumtion idag och också vad som är mer lovande och skulle kunna ta oss längre. Och det finns företag som försöker utmana vad det är att vara ett företag och hur man är då. Men annars verkar den offentliga sektorn lite extra välpositionerad att föra fram värderingar som annars gärna hamnar lite i skymundan. Så länge som man vänder sig till medborgare snarare än konsumenter. Men det saknas ofta visioner och mandat, vilket blir frustrerande och hämmande och inte minst i förhållande till det här skiftet. Vi har också sett att det kan vara hjälpsamt att kunna presentera en forskningsförankrad modell för värderingar och utgå ifrån när man ska prata om sådana här värderingsskiften. Ja, modellen ger något att hålla i och det vi såg är att det kan ge mod för människor att stå på sig i att ekonomisk nytta och individuell framgång inte är överordnat allt. Ja, och då kan problemen formuleras annorlunda och lösningarna kan se annorlunda ut. Och att ha en sån här modell då, det gjorde det lättare att ta idén om värderingsskiften vidare, framförallt med chefer och kommunikatörer. Vilken modell pratar jag om? Den här modellen. I arbetet med den här så är en professor som heter Schwartz framträdande och så har den utvecklats och förfinats av forskare de senaste 30 åren lite drygt. Så det är som en forskningsbaserad karta över värderingar och hur värderingar förhåller sig till varandra. Och detaljerna här är inte så viktiga idag utan det intressanta blir om vi utifrån den här kartan ställer oss frågan vilka värderingar är starka respektive svaga i ett samhälle med mänskligt välbefinnande i harmoni med naturen. Så om vi frågar oss det, då får vi fram ett slående mönster, nämligen det här. I den här typen av hållbara samhälle då, så tror eller anser personer att värderingarna med de gröna plupparna är mer framträdande än värderingarna med de röda plupparna. Och just den här bilden är från vår forskning, men diverse tidigare forskning håller med om som har pluppat fram det här mönstret och har på olika sätt dragit samma slutsats. I ett hållbart samhälle så är de grönpluppade, de så kallade inre värderingarna med framträdande. Men kruxet då är att i samhället idag i allmänhet och genom konsumtion i synnerhet så har vi strålkastar ljuset på de röda plupparna. Värderingar med röda pluppar, en grupp som brukar kallas yttre värderingar. Om ni ska få en tydligare bild. Alltså, just nu är det de här klustren med prestation och makt här nere, de yttre värderingarna som är framträdande på bekostnad av de motstående inre universalism och välvilja där uppe. Varför är det ett problem då? Jo, det vår forskning utgår ifrån är att värderingar är sammanflätande med vad och hur vi gör saker. Och det är på olika nivåer i samhället då. Och just nu riggar vi de här olika nivåerna för status och pengar och makt och prestation, inte minst genom konsumtionssamhället, så hur vi förstår och utövar konsumtion. Det här skapar inlåsningar. Vi blir fast i att det här är det viktiga och så försöker vi hitta lösningar inom den här förenklade ramen, den här ganska snäva förståelsen. Så vill vi skapa hållbar konsumtion då, hållbara livsstilar, så måste det till ett värderingsskifte. Vi behöver rikta om strålkastarljuset från de rödpluppade yttre värderingarna till de grönpluppade inre. Och det ser vi som en ofrånkomlig del av att rigga om samhället. Det visar tidigare forskning och det tar vi som vår utgångspunkt. Så vi undersöker om det kan vara hjälpsamt att ha med sig då den här värderingskompassen eller sätta på sig värderingsglasögon när vi försöker skapa förändring tillsammans. Så vi är mindre intresserade av vad du och jag för den delen tycker är viktiga och mer vilka värderingar som liksom underbygger policy och planering för hållbar konsumtion och som vi bygger in då och återskapar och återprioriterar just eftersom det är så starkt knutet till hur vi gör saker och vad vi gör.
Och den här studien då, det var framförallt ett första försök att förstå hur något sånt här, det här paketet kan tas emot och forma organisationer i verkligheten så att säga. Alltså ett försök att omsätta ett ganska teoritungt och abstrakt område till något i alla fall lite mer praktiskt. Så det vi gjorde var att ta hjälp av duktiga facilitatorer, palliativlamande matchning på omställningsnätverket. Och så bjöd vi in personer, förmodligen ni här som är med här idag, och så personer som arbetar med hållbar konsumtion bjöd in dem till en workshop-serie. Så vi hade deltagare från bland annat kommuner, från företag, från föreningslivet, från offentlig förvaltning på olika nivåer, trossamfund, politiker, forskare. Alla de här var på ett eller annat sätt, eller är på ett eller annat sätt engagerade i hållbar konsumtion då. Och så träffades vi och utforskade vad det är deras, eller kanske era, organisationer och sammanhang möjliggör när ni riggar för hållbar konsumtion. Vilka slags värderingar premieras? Hur tar det sig det här uttryck? Och så jobbade vi alltså med antagandet att vi behöver möjliggöra mer för omsorg och jämställdhet och kreativitet och samvaro. De här inre värderingarna som var uppe i det högra hörnet förut. Så utforskade vi hur det skulle kunna se ut i deltagarnas organisationer och sammanhang. Och det var de här workshopparna som gjorde att jag kunde dra de preliminära slutsatserna som jag presenterade i början. Och hur vill vi gå vidare nu då? För det är klart vi vill gå vidare. Jo, men det finns minst 2 spår här. Flera deltagare uttryckte att de ville få med fler, framförallt chefer och kommunikatörer. Och några tog ganska direkt själva initiativ och föra det här vidare inom sina egna organisationer med mini-workshops. Och under hösten här så kommer det komma en guide från oss om hur man kan börja utforska värderingar på det här sättet som vi gjorde. Så håll utkik efter den. Och det andra fortsättningsspåret då är kopplat till det här. Det var nämligen också så att det efterfrågades fler praktiska exempel på hur organisationer kan jobba aktivt utifrån den här insikten eller de här insikterna kring värderingar. Och här måste vi hjälpas åt. Vi kan både hitta och skapa de här. Så för min del så pågår det parallellt en fallstudie där jag som forskarstuderande då följer Göteborgs stads arbete med hållbar konsumtion, hållbara livsstilar och försöker förstå hur värderingar formas, omformas eller möjliggörs i praktiken. Och då försöker jag såklart ta fasta på inslag av inre värderingar och se vad som kanske står i vägen för dem. Så det var allt jag tänkte säga här idag, förutom att jag delar workshopdeltagarnas uppfattning om att värderingsskiften är nödvändiga men också meningsfulla och möjliga. Så tack för att ni lyssnade.